annorlunda. Oj, har det börjat? Ja. Men. Nej. Jag tänkte en kollektiv haul. Men det jag har handlat den här månaden. Och jag har inte handlat så mycket. Jag har bara handlat 2 gånger. Det var igår och idag. Jag har haft så mycket att göra den här månaden. Och därför det, yay! Oj, vänta. Nej. Jag ska dra ut på den. Så jag har några små påsar. Sen la jag lite i en stor påse. Som jag fick från Kubus. Ni kan ju gissa vad jag köpte dem här. Ja, jag var på Tina Tricot. Jag var på Glitter. Jag var på Kicks. Och jag var på Willys. Jag la lite saker. De minsta. Ja. Men jag kan ju börja med Kubus. Där köpte jag 3 saker. Sen fick jag 2 saker. Jag fick 2 planscher. En liten och en stor. Men jag pallar inte öppna dem. Jag tog in också. Du kan kolla hennes Instagram. Sen köpte jag då en Justin Bieber tröja. Och den ser ut så här typ. Kubus collection. Det står Justin Bieber Believe Tour April 2013 Stockholm, Sweden. En bild så. Så den köpte jag och den är jag väldigt nöjd med. Jag tänkte köpa en annan. En lilla typ, jag sitter i Wombis. Hud, alltså typ stickad. Fast ändå inte. Alltså det var typ stickad. Ja, men i alla fall. Som det står, this girl has Bieber fever. Men jag kunde köpa den för jag gick till Kubus sist. Och sen så köpte jag gick först till Kubus och köpte 2 saker. Sen märkte jag inget om de där kläderna så jag köpte 2 till saker när jag gick dit för andra gången. Och nu ska jag vara dum och kolla på kvittot. Den kostar 149 kronor. Och sen så köpte jag 2 saker som är i New York. Och då fick jag, på den ena fick jag 30 kronor rabatt och på den andra fick jag 37 kronor rabatt. Först köpte jag en BB Cream. Och jag är sjukt excited på att testa det här. Maybelline New Dream Fresh BB Cream. Och det är då den 819 och den fick jag 29 kronor rabatt på. Och den ser ut så här. Och jag har i light. Jag vet inte vad jag ser den, men jo, där. Jag ska se om jag kan få där. Sen. Och där, light. Och den kostade 119 kronor minus 29. Sen är det en till sak som jag är sjukt exalterad över som jag inte har öppnat så mycket nu. Utan ni får se. Det känns dåligt men ni får se. Det spelar roll. För jag är så excited about att testa den också. För jag har aldrig haft den här. Och den är typ ny. Eller jag är ganska sen med att köpa den. Men. Och den är BB Cream. Men den är också sen. Men jag bryr mig inte. För jag har den i alla fall. Och. Det betyder allt. Nej. Det är inte. Men alltså jag jobbar för att få. För den här plasten. Det är liksom. Jag ska slå på. Men jag köpte The Maybelline The Rocket Volume Express Mascara. Och seriöst, jag är så jävla sjukt excited på att prova den. Och jag älskar den här borsten. Den är liksom så. Som en sån här böj. Nej, det var den inte. Nej, det var inte. Jag ska försöka bryta upp den. Nej, det kommer inte jag få jobba på det sen. Men det, ja, om ni vill ha en typ review kan jag väl göra det. Men inte nu, för jag vill inte att den här videon ska bli jättelång. Sen på Willys kan jag ta nu. Där köpte jag 3 saker. Och jag la det i en sån här påse. För vi handlade mat där. Och då
köpte lite saker. För pengar över. Jag köpte extra tuggummi från Sweet Mint. Kostar 12,95. Sen köpte jag 2 Nordic Cap. Nagellack. Ett typ grönt. Mintgrönt. Det ser ut så i alla fall. Och sen köpte jag ett grått. Och jag vet inte vilket nummer det är. Jo. Nail Polish 24. NP24 på det gråa och MP08 på det gröna. Så de kan inte kolla in. Och det, jag har bara 2 såna här, men jag har 2 läppstift och ett läppglans också. Så, ja. Det. Jag har lite svårt att finna en cap. Sen på glitter. Eller jag kan ta Åhléns först. Jag köpte en sån där EOS lip balm. Och då står det EOS där. Det är i färgen Apple Heart och det är grön. Just glansen ser ut så som man bara Och det är så här sjukt moisturizing. Och det luktar jättegott. Så. Och det var på glitter och de nagellacken kostar 10 kronor styck. Det kostar 89. Sen på H&M, det visste jag inte, jag hade den här bilen på Stockholm. Så hade vi glömt pennan så vi fick lov att köpa en eyeliner. Och skrev så här Justin Bieber med. Och då köpte vi en lila. Oj, fel. Så. Och det är väl ingen nummer på den här, tror jag. Det finns bara en lila färg. Sen på glitter köpte jag ett skal för 100 kronor. Och jag har det på min bild just nu. Det ser ut så här. Det är så här, vad heter det? Korallrosa typ. Sen är det spets där. Och det är jättegulligt och jättefint. Sen på Kicks. Så köpte jag en sån här spray cleaner som man tar bort sina borstar med. Och den kostar 59 kronor. Den är jättebra, jag testade den. Sen på Åhléns var jag och fick en stor påse. Och där köpte jag en väska. Den var blå. Jag har den full med skolsaker. Så jag kommer ha en What's in my school bag, men inte. Sen var jag på Gina Tricot en gång bara. Jag köpte en helt vanlig mamma-tröja. Det är typ sån där material. Den där This Girl Has Fever är i. Och ja. Den då så här. En jätterandig med korallig text. Och den köpte jag på rea. Och den kostade 50 kronor på rean. Så jag tyckte att det var riktigt bra. Faktiskt. Och den här 50 kronor för en ny tröja. Men ja. Så det var den här kollektivhaulen. Och jag kanske låter lite konstigt. För jag blir sjuk nu på kvällen. Så vi hörs.